Okej, okay. Nu har jag något annorlunda här. Jag har köpt för flera år sedan, 2010 tror jag det var. Så jag har köpt på mig en hel del riddarlego. Det är ju inte så där stort och mäktigt som Lego City eller Lego Star Wars eller någonting. Så man kan ju köpa sig kompletta uppsättningar utan att bli helt lusbank. Men i alla fall 2010 så köpte jag ett gäng och jag har inte byggt upp det förrän nu börjat. Så jag tänkte att jag skulle gå igenom dem en och en med den minsta först. Jag kan alltid skylla på att jag är lat. Jag vet inte, det har gått fortare. I alla fall, här har vi låda. Hur många delar är kommer jag inte ihåg, för det står ju inte på paketen då. Inget speciellt. Man får ju med tre gubbar. Vilket är helt okej, okay, för den här är inte så dyr. Den ligger väl på runt en hundring eller något sånt där, eller låg. Nu är det svårt att köpa alla. Det kanske finns kvar en del affärer, men inte så många. Kan vi titta på vagnen som har byggt. Det är inte så där många delar. Man får en svart häst. Man får ett horn och en hjälm för hästen. Hjul. Ett litet spjut som dekoration. En liten fällbar grind. Ska jag kunna sätta in här som en fånge här. Det är ju tänkt som ni såg på bilden. Och sen en liten fackla som dekoration. Lite gröna delar och lite guldfärgade delar. Just för utseendet. Inget speciellt, men det är ju kul att ha sen till sina större grejer. Lite hästar och vagnar och lite sådana grejer. Kan vi ta en liten snabb titt på gubbarna. De är ju ganska standardbetonade. Den här har ju ett lite roligt ansikte då. Den är ju, han är ju tillfångatagen och ledsen. Men sen när man räddar han så kan man vrida på huvudet. Och så får man ett lite gladare ansikte. Och detta är ju, det är tryckt på här med en rustning och lite läderband. På ryggen så, likadant. Ganska standardfigur, en vanlig hjälm. Sen kan vi ta den onda gubben. Det här är ju då drakriddare, det andra är ju lejonriddare, om inte jag sa det. Han har ju också ett lite aggressivt utseende. Ett svärd. Inget dubbelansikte utan bara det arga. Och det är också tryckt fast det är drakriddarens rustning då. Och sen har vi sist men inte minst. Detta är ju den absolut finaste minifiguren. Eller legogubbe hur man nu vill säga. Av dem. Han har ju en riktig riddarhjälm. Med en fjäder. Ett ansikte. Inget dubbeltryck. Sen tryckt. Riktig rustning. Nu är en ringbrynja. Och där har vi framsidan. Ett litet fint lejon. En lite fin sköld. Det är ju de sköldarna som de har på de flesta av de här gubbarna. Men det är fint tryck. Fina färger. Och ett svärd. Inte mycket mer att säga om det här lilla sättet. Jag får se om jag åker. Jag går igenom så många av dem. Jag måste ju bygga dem också. Men det får bli tills nog. Tack och hej!